Nu lämnar jag med varm paddle ner till Steffo Törnqvist som befinner sig i Paddle Center och testar denna nya sport. Köra. Ja, kom igen. Jag tar en. Åh, en sån. Aha, vi tar det till. Ja. Jonas servar. Golvet först. Väggen. Jag har den. Jag byter sida. Ja, han gick den lång. Ja. Fasen, det är lite squash och det är lite tennis där. Ja, kan man väl säga. Ja. Minitennis med squashväggar brukar jag säga. Ja. Vad är squashinslag? Du får slå på väggen. Ja, precis. Så att bollen måste alltid studsa. Ja. Men sedan då kan man ju använda väggarna för att få över bollen. Nätet är ju väldigt bra att slå mot studs innan, för man vet inte riktigt hur den studsar där. Ja. Men till skillnad från tennis så ska man inte slå förbi mot sådana här, för då kan man ju... Då kan den komma tillbaka. Ja, tillbaka. Och så kan man få som en boomerang i knopp. Men du, finess och taktik. Vi har lirat här några få minuter och det funkar. Ja. Det är inget svårt. Nej, det är ju det som är fördelen med padel just, att det är en otroligt enkel sport att lära sig snabbt. Man kan ha roligt på alla olika nivåer. Och man kommer igång mycket snabbare. Du har också kul. Jag har fullständigt, jag är helt tokig i det här. Alltså. Det är så jävla roligt. För det är lite mer intensivt. Alltså det är tajtare och man kan liksom se näsborren på motståndarna. Ja, men och precis. Retas. Ja, visst. Ja. Man kan ju träffa varandra också, vara lite taskig. Så. Ja. Ja, men just det här sociala, att man är väldigt nära varandra och man kan spela dubbel då, som man gör hela tiden. Ja. Så att det är en otroligt häftig sport. Det är en av de snabbaste växande racketsporterna i världen just nu. Mm. Över 4 miljoner som spelar i Spanien. Och ni är några stycken som har byggt upp det här. Ja, så, och det är ju egentligen av att vi alla är... så intresserade till att spela. Ja. Och det har ju varit rätt mycket padel på gång i södra Sverige, västkusten, men inte så mycket här uppe i Stockholm. Ja. Så nu är vi vid första inomhushallen här i Stockholm. Så. Ja, vad är det? Det är något grus på matta, eller ja, vad är det? Ja, precis. Man kan säga att det är en syntetmatta. Och sen då lägger man på 3 ton grus. Så det är ett ganska skonsamt underlag också. Så man kan vara gubbe och lira här? Absolut, för... inga problem. Ja. Du, kan vi prova en grej? Ja. Får en boll. Och jag servar. Ja. Serven är underifrån. Ja, precis. Så man räknar som i tennis. Ja. Men skillnaden då är ju att man inte servar ovanför, utan man har en studs och sen och in i den rutan. Ja, precis. Och sen, vi provar. Så. Så har vi lobben här som är väldigt effektiv. Och sen till skillnad från när man smashar, missade jag den, så springer man framåt. För då tar man ju, för annars om jag står här så är det väldigt svårt att ta emot den. Men det innebär att du rör dig framåt. Ja, så när bollen kommer. Vi gör om den där grunkan, ska vi se. Du rör dig framåt. Det är ju nästan inget bollspel man gör det när man ska träffa. Nej, och det är ett väldigt svårt slag när man väl kommer fram där också. Så. Vi tar den igen då. En studs innan. Ja, visst fan, jag glömde studsen. Så. Så. Kommer lobben här. Så. Han gör inget, vi tar den igen så kommer den inte. Henke, och då går jag åt sidan. Och där kommer den. Och så kan jag slunna den här istället. Och då får jag mycket bättre läge här ju. Kul! Så spelar man med lite underskruv. Ja. Både med forehand och backhand just för att man ska inte ha... Att, annars blir det att den studsar upp lite mer. Och då lägger den sig lite mer. Vilket gör att det blir svårare för motståndaren också. Vi dyngar på lite för att se. Ja. Bara... Det påminner om tennisslaget. Fast absolut. Man kan vara lite kortare. Alltså, ja, och det är... Just att man behöver slå så hårt, utan man kan hitta väggarna lite då. Ja, det går att göra stoppbollar och grejer. Jajamän. Vad är racket gjort av? Det är... Titta där. Man kan ha finess här inne också. De görs i karbon. Samma va, Henke? Ja, så... Det är ett tjockare racket jämfört med tennis och squash. Och de andra racket. Då går vi på attack. Men då är det inte säkert att smash är... Ja, snyggt. Smashen är inte... Nej, inte säkert det är det bästa. Det bästa kan ju vara att lägga den precis i... Det är mer att man slår lite lösare. Så om vi får en chans här så kan vi... Om vi får en smash så kan vi lägga upp här. Så kanske det är mer att man...
försöker köra ner den i hörnan där. Eller ta någon i knoppen. Ja, så kan du smasha en gång där. Bra, winner direkt. Yeah. Ja, och det här är naturligtvis, alla kan spela, ja. Alla kön, alla åldrar. Verkligen. Är det dyrt? Nej, det kostar 440 kronor för en timma. Så det är alltså då 110 per skalle eftersom man är fyra hela tiden. Ja. Sen kan man... Finns det såna här prylar då att köpa? Man kan hyra racket hos oss här. Så att du har ju både bollar och rack tillgängligt. Det där måste ju vara fel. Den är out of bounds. Ja. Ah. Ja. Så, det här är... nej, men så det... Man blir ju bra svettig här alltså. Och fysiskt sett så får du dig en bra genomkörare helt klart. Du, det här skulle Jenny tycka var kul. Ja, jag tror det här... Men jag tror inte hon skulle kunna så mycket. Nej, jag tror... Det här skulle nog vara en bättre sport för henne, tror jag. Det här... Ja, bättre än vad då, undrar jag. Men tack för förtroendet där, Jonas Björkman. Du får hälsa tillbaka Steffo till Jonas. Och det såg riktigt bra ut för hans räkning. Imorgon så ska vi prata hyfs och stil på festen med Niklas Berglin och Magdalena Ribbing bland annat. Alex Schulman och Sigge kommer hit också. Vi ses. Hej då!